നമ്മൾ ഫുട്ടേ അല്ല റുക്കി ഫുട്ടേ സേറാൻ എൻ തിന്നിങ് ലെസർ മാർക്കസ് ദൻ ഹർത്ത ബാലൻസ് ഒന്നി സർ ഹർ ലാൻഡ് വലൂത്ത ഓ കുഷ് മൻ വലൂത്ത ആർ ബോ അലർ കുഷ് ആർ ബോ റൈ സ്വൻസ്ക കുറുനൂർ ഒഫ്രോഗനെ ഒ ആർ Yelp Markus hat umwandelt 100 Euro til Dollar. Skrivit ihr das first. Sorry. 1 Euro. Elika med 9,085 kronor. Han vill köpa 100 euro. Sorry, 100 euro. Elika med 9,085. Multiplicerar med 100 kronor. Så får vi 908,5 kronor. 100 euro. Och då har vi en dollar motsvarar 7,057 kronor. Så hur många dollar är det motsvarar 908 8,5 kronor som är 1,100 euro. Så kan vi omvandla den till på något sätt. Så har vi 908 kronor som är 100,5. Kanske jag kan göra 8,5 utan kronor än så länge. Ja, vi tar kronor. Så har vi. Vi har en. Vad säger den? En dollar. Där kommer det. Motsvarar 7,057. Är det det? Ja, precis. Kronor. Då försvinner de kronorna. Då har vi bara dollar. Så om vi dividerar den nu då, 908,5 dividerar med 7,057. Så får vi 128,74. Och det är ungefär 129 då, dollar. Ska vi titta på B? 100 dollar till yen. Så 100 dollar till yen. Vi måste köpa först 100 dollar. Så 100 dollar. Här är B. Dollar, US dollar. Lika med yen nu då. 7,057. Multiplicerar med 100. Då betalar vi 705,7 kronor. Och det ska vi omvandla den till igen. 705,7 kronor. Och varje igen. Hektar ser ut så. Igen. Kostar 0,0601 kronor. Och då får vi 705,7 dividerat med 0,0601. Så får vi, oj vad mycket, 11,742,0,1,10. Igen. Så. Med sån, tror jag. Två stycken kanske till och med. Men det är okej. Eller 11,700. Nej, 800 kanske. 142 skriver jag. Igen.